Tjena Max Nyman och välkomna till en ny vlogg. Och just nu sitter jag i bilen här med Leonardo DiCaprio och Dingo. Dingo! Vi ska åka till TubeCon i Halmstad och vi har haft mycket krångel. Berätta Norris, vad har hänt? Mycket krångel och krångel. Vi skulle äta på Max, så skulle vi inte äta på Max. Så åkte vi McDonalds, men vi vill inte äta heller. Alltså, Norris och så skulle vi åka till Burger King, men lyckades hitta Burger Imp. Vi körde fel hos Fanners så skulle vända om, men... ja. Men sen åkte vi tillbaka till Max ändå. Ja, nu har vi ätit i alla fall. Så, nu har vi ätit i alla fall. Nu är vi mätta och vill åta och nu ska vi... till hotell. La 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 la. Här är det. Här är det. Han står. Varför är det cyklar uppe på den här grejen? Är det mer massa cyklar på taket? Va? Vi måste spela in en sån Dingo. Vadå? Who can say where the road goes? Ja, det måste vi. Ja. Här är han! Spring! Hej Dennis! Hej! Hej då Dennis! Hej då! Fan Norris, varför ställer du oss för den enda markeringen? Den bilen har blivit rånad! Och de har lagat den när de var klara. Det finns inget bra eller dåligt. De har lagat bilen efteråt. De bröt sig in och tyckte att det var liksom... Ja, så att de inte blir sura så tar vi tejpa bilen också. Men Dingo, du säger att för att jag gör en bra vlogg så måste jag stänga dörren. Här, då. Okej. Okay. Då man stänga dörren. Då stänger vi dörren. Jävla bra vlogg. Jag kommer ihåg det här. Jag kommer ihåg det här stället för det var här Dennis stod. Jag kommer också ihåg det. Ja. Eller hur? Måste filma vår första invigning. Jävla halt det. Här kommer backstage vara. Här kommer backstage vara. Åh. Oh. Jäklar, det var stort det. Åh. Oh. Åh. Oh. Här uppe kommer livestreamen vara. Yeah. Åh, oh, tjena. Jag ser att du står här och vevar. Ska du vara med och gamea eller? Ja, oh, Xbox-stall, ja. Nej, Dennis. Vadå? Vi gick in. Hur kom du ut från samma håll? Det finns massa gånger runt hela allt det där. Det är som en labyrint. Gött. Jag gillar labyrinter. Nej, det är dåligt. Det är tydligen ganska olåst. Är det olåst? Ja, tydligen. Får man vara här uppe, eller? Nej, du kan vara det. Åh, det låter ju fan grymt ju. Vi måste upp dit, Dingo. Vi måste upp dit där. Det blir en fin vinkel. Vi går upp dit. Ja, jag vill upp dit. Vad är klockan? Förresten. Åh! 13:37. Jag var för upptagen med att kolla på klockan så att jag missade er den första introduktion tyvärr. Ja, ja. Det är lugnt. Men vi fick honom på internet förut. Ja, just det. Det fanns han. Men ja, nu ska vi dra upp dit. Jag fick inte långt bort. Det är ju långt då. Du går helt fel håll. Vi är typ halvvägs och du ser redan gött ut. Ser du det här som där, Dennis? Gör du det, Dennis? Han kommer dit, vi kanske är i rummen där vi inte vi kommer in. Men... Fan, rummet ser grymt ut ju. Ja, men jag håller en kamera också. Måste filma allt! Här har vi en läktarvägg. Det här är ganska coolt, att de kan fälla ut läktare. Soptunnor till och med. Johannes, hej. Vilken? Du är med i min vlogg nu. Tyvärr, det går inte att klippa ut detta. Nu sitter man här i en upplåsbar soffa. Eller hur Dingo? Jamen. För vi sitter och väntar på P-Staffan så kommer med alla grejer till livestreamen så vi kan börja fixa det. Men tills dess så får vi sitta här och kolla på de här när de jobbar med Xbox och grejer. Så! Tja! Välkomna till en ny vlogg med Marcus Nyman! Alltså jag har redan vloggat innan, det här är inte intro. Ja, nu kör vi här igen där på Halmstad Arena. Ja, nu kan vi se ut här. Här inne är här vi kommer ha livestreamen och jag håller på att sätta upp här tillsammans med Dingo sitta här borta. Det ser ganska trött ut. Så här kommer det se ut här behind the scenes. Vi kommer ha mixerbord här och en dator här och massa mikrofoner och dator här nere. Och så kommer vi ha här borta så kommer det finnas massa stativ med kameror på som går in i 1000 capture cards i den här datorn. Så vi får hoppas att allting fungerar, för allting är budget i princip. Förutom datorn. Datorn har du valt gjort ett bra jobb. Fast mixen är inte budget heller, och inte Nej. Mikrofonerna, och inte antalet ljudkablar, och inte mängden LAN-kablar, inte mängden strömkablar. Inte budget. Allting är budget. Nej, allting är inte budget. Okej, okay. Allting är inte budget. Du har jobbat jättehårt. Jag testade dig för dagar ju.
Ja, det fungerar säkert. Ja. Men vi behöver internet. Ja, du ska få internet. Jag behöver internet. Var det lugnt? Nej, vi knäckte lösen med din dator. Så, nu kommer den ligga där i 100 år. Räcker det? Har vi två sådana? Det är tre. Tre? Jävlar. Hitta honom. Där är han. Där är han. Dennis. Han kollar nästan hit. Han ger instruktioner till honom. Dennis. Vad? Ja, ja. Vi hade ju kul en sekund. Oj, han är där. Vi hade ju kul igen. Ja, vi hade ju kul en sekund. Jag ser bara någons röv. Kan någons röv flytta? Nu har alla i princip åkt hem, så det är typ tomt här nu. Och vi har nästan byggt upp hela livestream-studion här uppe i hörnet. Det är strax klart. Så det kommer bli gött. Nu ska jag bara gå och lämna lite grejer i förrådet. Hej Dennis! Hej Marcus! Hej Dennis! Marcus vlogg! Hej alla som tittar på Marcus vlogg! Hej! Eller jag menar, de sa nog hej till dig nu. Vi pratar med dem också. Tänk på att de inte vill säga hej till dig. Ja, nej. Nu är vi backstage. Det är här som alla grejer finns. Och det är här också man lägger alla sina grejer när de är klara. Vi lägger dem där. Så. Nu är jag klar för dagen. Okej, hit it, Dennis. Där. Oh yeah. Oh yeah, now I'm on the phone. Det är skithögt ju. Oh, här har vi dagens gäst Dingo. Och jag vet inte riktigt vad du heter. Vilgot. Du är ingen youtuber. Nej, försökte ett tag men det går väl alltså. Det gick inte. Du gav upp liksom. Och så har vi också Emil här. Tja. Och du är ledare över hela det här livestreaming-projektet. Jag är över hela projektet så. Härligt. Så du är rent tekniskt sett min boss nu. Precis. Oh shit. Här sitter de och spelar då. Man låter det bara vänta lite. Fan weird alltså, jag fattar inte det här. Teknologi. Alltså det här och tv-spel, jag kan inte spela tv. Alltså kan du hämta det? Ska jag bara låta det försvinna? Men jag har faktiskt lärt mig. Du har lärt dig? Har du lärt dig åka? Jag är så stolt över dig. Eller hur? Alltså du såg ju att... Snyggt! Slappna av! Test och sträck på dig med kanske, ryggen. Men du är mycket bättre nu än förra gången, eller? Ja, det är värsta bra det. Ja, jag vet. Det här är Stemsites. Du gillar inte Stemsites? Du gillar inte Minecraft kanske? Nej, jag har aldrig gillat Stemsites. Säg det. Säg. Jag har aldrig riktigt gillat Stemsites. Inte jag heller Stemsites alltså. Jag sa ju att du kunde. Eller hur? Visst det? Fan, jag känner mig fan stolt ändå. Jag bara vinglar lite grann. Ja. Härligt. Härligt bra. Tack för att du fick mig inse mina extra feelings. Eller hur? Ja, men det var likadant för mig. Ja, det hämtar.
Har du insett att han styr den eller? Ja, ah, va? Vi satt där uppe förut. Vadå, kan du... När du satt där? Ja! Det rullade iväg, det var bara... Alltså, det här är också high-tech, fan. Men kan du styra det då? Nej, det måste nog vara. Och nu hade vi tänkt att göra Marcus dagliga hotellrumstour. Så här har vi Edvard. Här har vi Dennis. Hej! André är den man får i början här av rummet. Så här börjar rummet. Och här har vi Dingo också. Tjenare, god saker för kvällen. God saker för kvällen. Sen ska jag somna in gott. Somna in, det lät jättebra. Det här är din säng. Det här är din säng. Just det, vi Dingos behöver vara lite finare. Ja. Jag sover där. Ja, jag sover här nere. Och Dennis sover här uppe. Och du kommer... Helt rättvis uppdelning, eller hur? Den ja. Den här är inte alls så bred. Som de här är långa. Ja, och så fick vi något mer det här också. Vad är det här? Välkommen till Good Morning Halmstad. Hashtag GM Halmstad. Hoppas ni får en trevlig helg. Med vänliga hälsningar. Good morning, Hansa. Oh, good morning, Hansa. Vi kan se McDonalds, Marcus. Vi kan se en bättre som ett tecken. Kan vi se McDonalds? Åh, vi kan se McDonalds där, fast man kan inte se det i kameran. Den här är nästan lika bra som den fick i Luleå. Men vi fick alla chips. Slänger de grillchips och typ vatten. Ja, men här har vi ju någonting. En jävla rum. Det är utanför båten. Ja, man kan bara kolla in helt. Utanför båten. Helt ut. Va? Kommer duschen i där inne? Så ni kommer se mig när jag står och kör. Men vad fan, det här är ju sjukt ju. Vadå, nu ska det. Det måste ju finnas något att dra igen. Det är ju så här utbyggt här. Ja, men det här är ju helt sjukt, men vem gör sånt här? Det här är ju precis design som en båt. Hela hotellet är ju design som en båt. Ja, exakt. Det var det jag påpekade också först. Det här är ju skitdrejt, men okej. Du, kolla in där igen. Jag ska ju hämta mig när jag gillar det här. Det är skitbra ju. Nu är det tidigt på morgonen nästa dag. Här ser vi Simon håller på att skrapa rutan. Simon har fysiskt arbete. Ja. Det här är vad han egentligen jobbar för. Här är den. Live-studion. På morgonen. Det är ingen här. Inte en enda person här inne typ. Där någonstans. Jag hittar en levande person. Kabel, hur länge som helst, elkablar överallt. Vi ska lägga ännu mer. Nu har det precis strax gått igång. Musiken börjar för att Dennis håller på att testa det sista ljudet. Men förutom det så kommer mässan alldeles strax öppna. Och jag vet inte hur mycket jag kommer kunna filma det. Jag ska försöka filma en del. Vi får se. Så ja. Och här kommer han! Goddagens. Jag var nära på att säga att det är jinx, men jag kom på att jag skulle skämta ut. Nej, det går inte! Jag är väldigt kränkt. Tjena! Oh yeah! Ta fan! Är du taggad eller? Ah, det här kommer bli skitkul. Jag ska precis öppna dörrarna typ. Åh, gud! Jag ska gå bort och säga hej till långt med först. Åh, jag vill stå på en höjd där. Jag ska fast ställa mig uppe. Här är de som kommit in nu. De har börjat släppa in folk. Oh yeah! Snart ser vi upp på scen. Men det vill säga att en mikrofon är paj. Så jag måste gå och fråga Dennis om en till mikrofon helt enkelt. Till live-studion. Nu ska vi ner till scenen. Den är här nere. Ja, oh, här vloggar du. Åh, oh, vi har samma kamera. Jag tänkte fråga hur du smakar popcorn, men jag råkar slicka på alla nyss. Vad sa du precis? Jag råkar slicka på alla popcorn. Ja, men ja, i den där. Jag hade ju halvt med tungan, men så funkar det. Nej, det är lugnt. Jag vill nog inte ha en sån där, nej. Vi skippar det för denna gången. Sorry. Nu är vi strax här. Ska vi på scenen. Här står jag med den här snubben. Med den lilla gamle mannen. Hallå! Den lilla gamle mannen. 3, 2, no! Det är sista gången!
Nu är det live. Så, nu sitter jag här med dig här. Ja, och jag sitter med dig. Du, nu ska vi se om jag kommer ihåg vad du heter. Johan. Stämmer bra, Johan. Det stämmer, gött, härligt. Yes. Jag är väldigt dålig på namn. Så att, ja, men det är helt okej. Okay. Man känner igen skägget på långt håll och manbanen. Ja. Så det är han med manban som inte heter Anton. Det finns en annan som heter Anton som också heter. Ni ser ganska lika ut. Ja, vi gör det. Vi är samma smile. Liksom. Ja. Alltid samma korkade smile. Men oavsett vad som händer eller om någon ser oss där. Korkade smile liksom. Ja, spelar ingen roll. Ja, jag sitter här med Johan på grund av att livestreamen har gått igång där nere. Och jag har varit där och hållit på. Vi har haft massvis med problem, men nu äntligen tror jag att vi har löst dem. Ja, så, det visar ju att du gjort ett bra jobb eftersom livestreamen är igång och liksom allt sköter sig själv nu. Ja, jag behöver inte ens vara där. Jag behöver inte vara där, det är såhär, färdig. Ja, jag håller... vloggar med Johan istället. Det är så, jag håller bara tekniken så att... Exakt, bara tekniken, bara tekniken. Bara tekniken. Väldigt ödmjukt av dig. Så nu sitter vi här hooked upp som fan, det är skit ur det. Jag tror inte det syns på kameran så jävla bra. Men det är riktigt hooked upp och det är bara litet stängsel av det. Så om vi liksom trär ner trappan här så, då är det slut med stemsite. Då är det slut, det är slutet då. Slut på kanalen, tyvärr. Ja, nu ska jag ta hämta någonting att äta om det finns. Gör det, du är värd. Jag tror inte det finns någonting att äta. Jag tror alla har ätit upp all din mat. Ja, jag tror det med. Det kan vara jag med. Fan, du äter min mat, jävel! Nej, men det kanske finns något godis i alla fall som man kan mätta sig. Det gör det, eller Coca-Cola. Sån där bra skit. Sån där bra skit. Ja. Nu sitter jag och Dingo här på Tyskland. Det står det i alla fall, jag är inte säker om det. Ja, det står det, stämmer. Så, enligt uppgifter ska då det här vara Dingo, enligt skriftliga uppgifter. Så vi ska alldeles strax ha en fanträff, eller meet and greet som de kallar det här. Yes. Hur känner du för det? Jag är taggad. Du är taggad så fan? Ja, jag är inte typ nervös. Inte? Nej. Fan, jag är typ nervös. Fast jag är också så här lite trött för jag har typ jobbat jättemycket. Ja. Så att jag är typ nervös och trött samtidigt. Så, men det kommer bli kul. Precis, klara med meet and greeten. Hur känns det, Dingo? Det känns bra. Känns det bra? Var det kul? Var kul. Ja, vänta där. Ja, okej. Ja, men det var kul i alla fall. Nu vet jag inte vad vi ska göra. Vi har inget schema med det, så nu ska jag till livestreaming-grejen och ta ett foto här innan. Ja, jag ska chilla. Ja, du ska chilla. Nu är strax slut. Va? Det är strax slut? Nej. Jo. Men vi har just kommit. Nej. Klockan bara ett. Nej. Dingo, vi ska upp nu för fan! Upp på scenen! Dingo, vi går upp på scenen! Hej! Nu är det snart slut! Aktiviteten för denna tubkon är skatepark! Det är jävligt kul för jag kan ju åka skateboard. Nu är vi här inne i skateparken då. Vi åker runt omkring. Här ser man någon där. Who can say where the road goes? Where